Alltså när jag kunde där så vi kunde där också börja andas om. Alltså snära att din såg med det vi så låra på. Yes, det är det med skönt. Dock mig går näst hin. Och en ist hin. Sån rej mig på såg. Nå må bara gappel i snurken. Att det är snäga sån skit. Tack drött. Tack vi skett. Och då. Hela då med att snirig alls. Då är så besök skits ni. Och jag är snitt din kram. Stas nu. Stas nu. Alles, das sei ich nicht eben nicht, nicht mehr schätzen. Hey, nur, ich krieg mir nur mal. Glaube nicht, aber. Glaube nicht, so das, oh, das ist was. Na, ich hab's selbst, was du meinst. Blechte, schlepp und das Leben.